Under gårdagen så var det partiledardebatt där diskussionen om mäns våld mot kvinnor väckte starka reaktioner. Annie Lööf blev ganska hysterisk i ett meningsutbyte med Jimmy Åkesson. Och för att prata mer om detta har jag just Jimmy Åkesson med mig i studion. Välkommen till Riks. Tack så hemskt mycket. Varför kände Annie Lööf, som hon själv uttryckte det, ett förakt mot eh, den här diskussionen under gårdagens partiledardebatt? Det var ju det här teatraliska, överdrivna, tramsiga tycker jag själv som hon brukar liksom hålla sig till när hon ska bemöta mig på olika sätt. Och Jag blev faktiskt lite förvånad över reaktionen igår. Därför att det är ett allvarligt ämne, det är ett viktigt ämne. Och jag tyckte att jag hade något relevant att tillföra den debatten som de andra inte gjorde. Nämligen det faktum att vi har en väldig överrepresentation när det gäller Uh, män med utländsk bakgrund, ska jag säga, uh, när det gäller mord, när det gäller sexualbrottslighet och när det gäller nästan all våldsbrottslighet. Mm. Och det kan ju inte vara en irrelevant parameter i en sån här politisk debatt på högsta nivå. Uh, vi har hederskultur, vi har Människor med värderingar eh, från andra delar av världen där man anser att kvinnor är mindre värda än män. Och det är ju inte värderingar som försvinner för att man byter mark under fötterna. Och Det, det är ju såklart att en högsta grad relevant parameter i det här men det tyckte inte Annie Lööf. Det tyckte alltså inte Annie Lööf. Men finns det inte ett problem med att ja, fortsätta? Jag menar, vi har, svensk eh, debattklimat har väl gått så pass långt att man inte fortfarande ska förneka de konsekvenser som en ja, massinvandring har, har lett till i Sverige. Vad tycker du? Det kändes som att vi kastades tillbaka nästan tio år igår i debatten. Att det, så här lät det ju på Reinfeldts tid. Man fick mm. inte prata om de här sakerna. Och det, alltså Annie Lööf har ju rätt i det hon säger att det, det är ju inget nytt fenomen med våld. Eh, eller att män eh, brukar våld mot kvinnor eller brukar våld mot andra män. Eller, våldtäkter eller sexualbrottslighet i allmänhet, det är ju inga nya fenomen. Men det finns en, en, en ny parameter som inte är irrelevant, nämligen det faktum att vi har massa människor i Sverige som som av kulturella skäl begår den här typen av brott. och Det är relevant och det var det jag försökte säga. och Jag tycker det är helt okontroversiellt. Alla vet ju att det förhåller sig på det sättet så det måste man ju kunna säga också. Mm. Samtidigt som detta debatterades så valde Vänsterpartiets Nooshi Dadgostar att eh, mena på att våld, eh, mäns våld mot kvinnor kan motverkas och att det framförallt handlar om marknadshyror. Eh, hur ställer du dig till det? Men det där påminner ju lite om ett meningsutbyte jag hade med Stefan Löfven för några år sedan när jag pratade om just våldtäkter eh, och att vi inte utvisar våldtäktsdömda. Eh, han började prata om lagen om anställningsskydd. Eh, alltså att Man, man har talepunkter eh, med sig som man får från sina medarbetare och sen så ska man till varje pris pressa in dem. och ibland så blir det liksom felplacerat i, i själva diskussionen. Så att det är klart att det är ju... Nej, men det, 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 det jag tror att vänstern, både socialdemokratin och vänsterpartiet vill ha sagt med det här det är ju att, att de ekonomiska skillnaderna är ett, en, en orsak till med, med mäns våld mot kvinnor till exempel. Och det, Jag köper inte riktigt det. Jag tycker att det är alldeles för mycket fokus på den typen av, av, av socioekonomiska faktorer. Det är klart att de har en, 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 en relevans men det är ju inte hela förklaringen. Det är inte så att man bara för att man är fattig eller bor trångt så blir man ju inte våldtäktsman. Det, tycker jag är, det, är ju, ja, det verkar konstigt om det skulle vara så. Uh, avslutningsvis här, en annan, ett annat uh, hett debatterat ämne under gårdagen var ju invandringspolitiken som ni har uh, i Sverigedemokraterna har gjort en överenskommelse med Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna. Men ni hade ju en uh, liten diskussion, du och Sabu, ni hade ju uh, ett, ett debatt, en debatt där där det lät inte riktigt som att ni ändå var överens så som det kan låta. Berätta mer om det. Nej men Det är ju så är det är. Alltså, Liberalerna och Nyamko Sabuni är ju inte, de är inte sverigedemokrater och de är inget konservativt parti utan de är ju för en betydligt större invandring än vad vi är. Och Det tyckte jag ändå var viktigt att påtala samtidigt som jag tycker man ändå ska hedra den uppgörelse som vi ändå har gjort nu. För den, är ju, den bygger ju på hur det ser ut här och nu. Den bygger på att regeringen har lagt ett uselt förslag. Och då har vi lyckats samlas i oppositionen och lägga ett lite mindre uselt förslag som bygger på en minsta gemensamma nämnare. Men det är ju inte Sverigedemokraternas politik. Utan det är det vi kan göra här och nu givet hur väljarna röstade förra valet. Den går ju vi till val naturligtvis på en ansvarsfull, långsiktigt hållbar invandringspolitik. Det är det jag söker mandat för. Jag upplevde också att, att även Moderaterna påpekade igår att man inte är heller är nöjda med det här. Men vi förstår, och det är det politik går ut på någonstans, det är att ta liksom små steg i rätt riktning hela tiden. och Det vi visade igår mellan de här fyra partierna är att vi är inte överens. Vi är inte överens om allt. Vi är definitivt inte överens om invandringspolitiken. Men vi är överens om att inriktningen måste vara den här. Istället för att som regeringen vill öka invandringen Mm. Det är vi fyra partier som åtminstone vill minska invandringen. Och Det är ett viktigt besked tycker jag. Ett viktigt besked och ett steg i rätt riktning förhoppningsvis. Tack så jättemycket Jimmie Åkesson för att du ville vara med och kommentera gårdagens partiledardebatt. Och tack så mycket för att ni tittade på Riks.